Hej hej och mycket välkomna till Solna och det avslutande Stockholmsderbyt 2008 i Allsvenskan mellan Hammarby som står som hemmalag och Djurgården. Båda föreningarna finns alltså vad som normalt sett är Svenska fotbollförbundets hemmaplan för landslaget eller AIKs hemmaplan om ni så vill, nationalarenan för fotboll i Sverige här i Solna. Det väntas inte några större åskådarmassor till den här matchen. Vi tror att det kommer landa någonstans runt en 14 000 åskådare ungefär när det är färdigräknat. Höstlik. Den 25 augusti mötes AIK Hammarby här på Råsunda och då hände det som alla känner till vid det här laget. Det sköts fyrverkeripjäser mot AIKs målvakt Manoja och mot polisen. Och Hammarby straffades efter detta genom att man stänger av hela den sektionen från vilket den här fyrverkeripjäsen eller de här pjäserna avfyrades. Hela norra södra sidan på Råsunda stängdes av. Men ett överklagande från Hammarby gjorde att Svenska fotbollförbundets besvärsnämnd öppnade två av de tre sektionerna, så det är bara den nedersta på södra sidan som är avstängd och där får inte finnas några supportrar. Och det är klart att effekten av det, om det kommer 14-15 000 åskådare på en arena som tar 34, blir begränsad. Lasse, er syn i Hammarby på händelseutvecklingen med domen och överklagandet och den ändrade domen? Ja, det är ju, för det första är det ju beklagligt att vi överhuvudtaget ska börja sitta och diskutera såna här saker i svensk fotboll varje gång det är där. Jag är ju läst på det, måste jag säga. Jag har egentligen inte så mycket mer att kommentera än att vi jobbar ju hårt, har alltid gjort det och vill ju absolut inte att det ska vara på det här sättet. Så att jag kan inte säga så mycket mer. Jag tycker det är dötråkigt att behöva sitta och prata om sådana saker överhuvudtaget. Kan du på något sätt värdera hur stor del det har i att publiken börjar svikta? Vi ser derbynedgångar i storleksordningen 20-25-30% på matcherna jämfört med tidigare. Den här turbulensen med exemplet vi hade där, hur stor del kan det ha? Vilken betydelse kan det spela? Ja, det är klart att det spelar ju roll. Vi pratar ju om det här som en negativ händelse och det skapar ju inte någon mervärde. Det skapar ju ingen positiv känsla och det faktum att det är bråk och att det är oroligheter gör ju att många inte vill gå heller. Så att det är negativt. Det finns ju för mig en känsla av att hur man diskuterar såna här saker och vilka effekter får. Det känns ju ibland som att det finns en sån här förutsägbar brytpunkt någonstans, att det går bra till en viss gräns, men någonstans så tar det stopp och då vänder all opinion på något sätt, att nu får det vara nog. Och där är vi någonstans, tycker jag, när det handlar om svensk fotboll överhuvudtaget, att om vi går tillbaka 90-talet med tomma läktare och det var betong, då fokuserar man på det hela tiden. Även om det var folk på vissa matcher så var det ändå betongdelarna man filmade och tog foton på alltihopa. Sen under de goda åren så har det varit precis tvärtom. Då fokuserar man på allt det här fina med färger och tifon och annat. Men nu är vi tillbaka, känns det som, på den här nedgången där man fokuserar på det negativa. Och det är inte konstigt kanske med allt det som har varit, men människor dras med av på det här sättet i både positiva och negativa saker. Och just det här som du säger, vi sitter och pratar om det här. Det är klart att det är inte fler som blir sugna av att gå till arenorna när man hela tiden tar det här, även om man måste ta tag i det. Nu till någonting positivt i Råsundabetongen, nämligen våra kommentatorer Niklas Holmgren, Peter Markstedt. Välkomna till Råsund. Tack, vad snäll du är, Lasse. Vi hoppas att vi får koncentrera oss på fotboll den här gången. Det är lika trist som kommentator också att få jobba övertid och sitta och spekulera i vad som händer och inte kommer hända. Förväntningarna idag, Peter, det känns ju som att det kan bli ganska roligt. Det är derby och det är två lag som kan spela relativt avslappnat trots allt. Ja, och så är det. Nu handlar det om att bli bäst i stan först och främst. Men som du säger, förväntningarna är stora. Det är de alltid i derby. Vi hoppas då att förväntningarna varit lite lägre idag, att det därför kan bli en bättre match, men karaktär utav derby kommer det bli. Lagen, vi börjar med Hammarby med Kristoffer Björklund i mål, har ju två stycken målvakter skadade, två David Johansson, tre José Monteiro, sex Luashanko, svensk mästare med Djurgården, sju Solomon Sleiman, tio Charlie Davis som gjorde mål, sitt första i landslaget för USA i veckan, 15 Nathan Pauls, 17 Erkan Sengin, 18 Haris Laitinen, 29 Carlos Gaete och 32 Marcus Törnstrand som gör sin andra match ifrån start i Allsvenskan. Moderklubb Djurgården ska påpekas. Ja, och Djurgården höll på att säga, Hammarby kommer att ställa upp med ett 4-2-3-1 defensivt. Man försöker täta till och vi är väldigt täta. Det gör att Djurgården måste ta sig genom fyra led istället för tre. Offensivt är övertygad om att Pauls kommer kliva upp och ge understöd till Davis för att skapa ett mer 4-4-2 i det offensiva läget. Hammarby har svårt. Läser Peter igen. Läser sig ganska vältränad ut trots allt. Han skulle ju kunna hoppa in och lira. Han är född 65, det är ingen ålder för målvakt. Nej. Djurgården, följande lag. Ni ser vilka spelare som är indisponibla. De här är disponibla i mål. Padembo Toray,
Sen har vi Haginge, Patrik, nyförvärvet ifrån Örebro. 6 Toni Koivasto, 8 Jan Tauer, 11 Daniel Sjölund, 12 Mattias Jonsson, veteran som brukar gilla derbymatcher. 16 Marcus Johannesson, 18 Mikael Dahlberg, 22 André Komarts, 24 Peter Magnusson och 27 Johan Oremo. Djurgården har hittat tillbaka till sitt vägvinnande 4-3-3. Jag tror nyckeln för Djurgården idag, och även när man spelar 4-3-3, när man spelar väldigt brett med forwards, att man får de här offensiva mittfältarna, Sjölund och Komart, att hjälpa till i mitten där för Dahlberg. Så att det inte blir alldeles själv, komma med djuplöslöp, vara andra vågspelare, så att man inte blir alldeles för ensam och centrerad där uppe. Johan Oremo är nyförvärvet från Gävle, målskytt. I det senaste derbyt, vi undrade via Nora hur det känns inför kvällen. Det känns jättebra. Vi har tränat på bra och det känns bra i truppen, så det känns, formen är på bra tycker jag. Ni är i en positiv trend. Berätta, hur är stämningen? Nej, det är som jag säger, det känns jättebra på träningen och allt sånt där. Det känns att det är ett go i laget, så allting känns jättebra, och vi fick vinna och fått vunnit ett par matcher nu, så det känns jättebra. Men med tanke på tabellpositionen, vad slåss ni för nu egentligen? Ja, det är inte svårt att hitta motivation till den här matchen. Det är ju derby och bäst i Stockholm är väl som gäller, som alla tidningar skriver upp det så snyggt. Så. Nej, men det är ju alltid det är en rolig match att spela mot Bayern. Vad tror du om matchen? Ja, det kommer bli en jämn och tuff kamp tror jag. Det är två bra lag som möts och det kommer bli jämnt, men förhoppningsvis kommer vi gå vinnande i striden. Johan Oremo alltså. Vi har här i Kanal Plus-studion Lasse Eriksson, Hammarbys fotbollschef före matchen. Bosse Andersson, Djurgårdens klubbdirektör, kommer i paus. Lasse, att bli bäst i stan, Oremo och Djurgården pratar ju om det här. Vad lägger ni för värde i det? Ja, det lägger stort värde vid. Och jag menar, vi pratar ju om den här säsongen som har varit lite si och så. Resultaten för alla Stockholmslag är ju inte riktigt där vi hade velat vara. Så att bli bäst i Stockholm och vinna ett derby och ha med sig det efter den här säsongen känns väldigt viktigt. Ni vann förra derbyt, 2-0 blev det till Hammarby den gången. Vad kommer krävas av er att ni kontrollerar idag när det gäller Djurgårdens spel? Vad krävs att ha koll på? Ja, det krävs att ha koll på deras mittfält och deras raka spel. De spelar ju väldigt rakt från mittfält upp mot forward. Så där måste vi vara vakna och verkligen fokusera det. Och sen måste vi ta tillvara våra chanser som vi får. För vi kommer att skapa chanser vi också. Vi måste också spela mer, våga spela mer rakt och djupt i vårat spel. Vi har varit lite plottriga på egen plan. Vi har spelat lite grann lite kortpassningsspel i sidled istället för att hitta mer djupledsspel, och det ska vi försöka göra idag. Marcus Törnstrand, 18 år gammal. Säg någonting om honom. Ja, det är en ganska rolig sätt att titta här. Vi har 6 spelare idag med från HTFF alltså, som har gått från vårat Division 2-lag, och han är den värvningen som vi tog från Brommapojkarna i år. Han är mittback och han har spelat, eller spelar i P90-landslaget. Bra på huvudet, bra högerfot och en riktigt stor talang. Lasse, stort tack för att du kom till oss före matchen. När vi kommer tillbaka kommer... Alltså, Djurgården kom in med bättre självförtroende, mer stabilt mentalt, med vinnarmentalitet, och de lyckades vända den här negativa trenden tidigare år. Och jag tror att man kan snacka om kvalitet på spelare, men i deras fall tror jag det handlar om att de bröt den här trenden, fick tro på sig själva. Hammarby, vi hörde att de har släppt in mycket mål, men de har också haft väldigt problem framåt sedan Petter försvann, och det finns ingen riktigt driv. De spelar vackert många gånger, väldigt fint för ögat att se, men det tar stopp någonstans vid straffområdet, och det är spännande att se om man har hittat några nycklar, för det är det de har snackat om hela inför den här matchen. Vi har tränat för att ta oss in bakom motståndarnas backlinjer. Nu får de visa att de har tränat tillräckligt bra på det. Ska vi höra förutsättningarna på tränarsidan också? Det är Nora som ansvarar. Ja, jag står här med Sigge Jönsson. Hur ska ni vinna det här derbyt? Ja, vi ska ta i kontrollpinnan från början, väldigt aggressivt, och viktigt att göra första målet. Vi kommer av för oss totalt här ikväll. Hur tänker du taktiskt kring laget som du ställer upp idag? Ja, det är offensivt tänkt. Med två offensiva mittfältare, spelskickliga i Daniel Sjölund och André Komarts. Så väldigt viktigt att de kommer in i matchen. Och att vi tar bort deras passningsspel. Ja, helt enkelt bara styra matchen från början. Jättebra, tack så mycket. Lite dis över nationalarenan för fotboll Råsunda. Lite pyroteknik gör att det blir sådär lite, ja, jag ska inte vilket ord jag ska hitta, men lite Italien-atmosfär över det hela på något sätt. Stefan Johannesson ifrån Stocksund
alltså en 0-8-domare också. Och Hammarby vann alltså med 2-0 i vår derby den 7 maj. Det har smält och det brinner lite grann på södra nedre där Hammarbyklacken alltså inte får vistas. Vi får se om brandmännen står där, men det är väl ingen större fara med det hela. Det är ingen som har någon bråska upp för att släcka elden som brinner på ett par tre ställen där. Ja, Peter. Kommandot direkt, ett offensivt lag, pratar Sigge Jonsson om. Och det är kampen och den här matchen lever ett isolerat i. Det spelar ingen roll att vi inte har vunnit sedan den 11 augusti, säger Tony. Vad säger du? Ja, jag säger att han har helt rätt. Alla derbyn är ett isolerat tillfälle. Och det, vad som helst kan hända och allt som har hänt förut betyder egentligen ingenting. Utan det är så pass mycket kamp och krig som kommer att avgöra. Den som vill mest kommer oftast ut som segrare. Det är alltid fantastiskt kul med derbyn, så att här kommer spelarna att ge det absolut max. Hammarby genom Sengin dribblar lite grann, men tar sig ännu inte förbi Sjölund. Det blir K-match istället för Djurgården. Sjölund, Oremo springer i djupled, men Sengin jobbar bra defensivt och ser till så att Sjölunds passning aldrig når fram. Hammarbys bänk, än en gång. Förlängs den av Charlie Davis till Nathan Pauls. Som missade matchen mot Göteborg, Pauls, på grund av en skada. Men det är spelsugen idag. Har börjat lovande och vill vara delaktig i spelet. Här får han bollen också, men han trycker sig i en kamp mot Tower och gör det på ett bra sätt. Ordnar ett inkast till Hammarby. Ja, det är en relativt spännande spelare tycker jag. Jag har sett ett antal gånger i år och en fantastisk spänst och bra timing i luftrum. Han borde passa Charlie Davis väldigt bra. Att de har en stor stark spelare bredvid och en lite rappare på andra sidan, så att det kan vara ett bra komplement. Så det är offside på Luachanko. Som sagt, svensk mästare med Djurgården och även SM-guld med Malmö FF. Djurgårdens bänk. Där noterar vi att Rajala Laxo sitter och Jons Kosiasar. Det är lagets två bästa målskyttar den här säsongen. Rajala Laxo har gjort 6 mål, varav 5 är i upptakten på säsongen. Jons Kosiasar har gjort 5. Ja, vi hade väl lite indikationer på att Bayern skulle spela med ett 4-2-3-1 i defensiven, men det är väl ganska klart redan från början att de ligger i ett vanligt 4-4-2 som man lägger hela året. Så att de känner sig väl trygga, det vill inte formera om allt för mycket. Tower lyfter bollen in mot straffområdet. Hammarby-spelare hoppar förbi bollen. Det var just Marcus Törnstrand. Upphämtad ifrån Hammarby TFF. Charlie Davis, men det gör Magnusson bra, men det är svår boll. Padembo Turay har lite ångest där för ett ögonblick innan han får iväg bollen. Ja, det är både halt och glatt på gräs och han fick han på fel fot. Och det är hans högerfoten och snarare ett stöd i benen, någonting annat. Så det kan blev lite oroligt för en sekund. Men återigen Charlie Davis, att de får igång hans djupled spel, att han inser att han inte är någon mötande får, utan bara hela tiden jagar i djupled och antingen får bollen eller skapar ytor för Pauls att hämta in bollen i. Bollen går över Pauls, Tower nickar runda, men det är Hammarby som tar hand om nästa boll. Chanko mot Pauls. Sängen lurade på skjuta, tar motbollen och skjuter i nästa skede istället. Stark och stor Nathan Pauls. Sydafrika. Pauls bröstar ner den till Sengin, så fortsätter han framåt. Davis finns där. Ja, det är
en bra intention. Det är Laitinen och det är Gaete. Som står för förarbetet. Davis får bollen Gaete och så styrs den ut till en hörna. Ja, Bayern har börjat mycket, mycket starkt. Och det här ger ju naturligtvis en väldigt, väldigt extra energi när man får en bra start. Vi vet ju att i fotboll och säkert alla andra idrotter så energi styrs så enormt mycket. Och får man här lite extra tryck i början så orkar man ta de extra metrarna medan Djurgården får ta lite fel meter på fel ställe. Här kommer hörnan ifrån Chanko. Torrey. Målvakten boxar ut den. Laitinen tillbaks till Chanko som inte får någon höjd i den bollen. Nickas undan av Peter Magnusson men inte tillräckligt långt. Och inte till någon djurgårdare. David Johansson. Här kan Sengin ta med sig bollen. Och så provar han ett skott! Det är ett kort tillslag men det är en bra träff och bollen träffar överliggaren. Och med det Hammarby. Djurgården verkar nästan paralyserad. Hammarby kommer ganska enkelt till avslutet. Framförallt vinner man de så kallade andra bollarna väldigt enkelt. Ja, men på bekostnad, det är lite svårt att se alla gånger, men på bekostnad att man också offrar väldigt mycket kraft offensivt. Hade Djurgården brytit bollen så hade vi spelat man-man. I det skedet, där har vi då avslutet från Erkan som är väldigt bra. Men det kan också drabbas åt andra hållet, för tittar man sekvensen innan så står man alltså man-man kvar. Det var tre Djurgården och tre Hammarbyare, så får det heller inte se ut defensivt. Sjölund, kliver Sleiman fram, men bollen tillbaks till Sjölund. Smeker ut den till höger till Jonsson. Lyftning framåt av Haginge. Så Chanko. Pauls. Lös passning som Laitinen inte förnår. Där Mattias Jonsson tar bollen istället. En liten knuff i ryggen på Dahlberg men ingen signal från domaren. Chanko i Onyo. Det är klart att han är en nyckel när det handlar om att hålla i taktpinnen och hålla i spelet. Så är det. Det är Hammarbys balansspelare. Så att, han är otroligt viktig, framförallt i uppbyggnadsfasen, men även i omställningen de åker på. Så han är alltid den som är på rätt plats och ser till att ta första pressen. Så att, en väldigt nyttig spelare för Bayern. Charlie Davis var också nyttig efter en hel del kritik i sin första säsong. Så har han nu fått fart på målskyttet och gjort 10 mål. Han har gjort bra, men man ska heller inte glömma att han spelar kanske inte det laget som passar han allra bäst. Utan Bayern har oftast väldigt mycket boll, tar väldigt lång tid att komma till anfall och komma till avslut. Kanske skulle passa bättre Djurgården som spelar rakare och längre. Ja, det är ofta så, för att när Bayern väl kommer in på sista tredjedelen, då finns det inte den här ytan kvar. Så naturligtvis får han inte lika många omställningslägen som man får i ett sämre lag. På det positiva naturligtvis att de är ett bra lag som skapar en hel del chanser. Det gör naturligtvis åt andra hållet. Men just en omställningsspelare i hans kaliber med den speeden han har skulle säkert passa ännu bättre i ett mer rakare spel som du säger. Det gjorde ett utav målen i vår derby. Han vann 2-0. Paulinho och Charlie Davis målskyttar. På match. Chanko som stötte bollen eller fick den på sig ut över sidlinjen. Det kastar den undan av Marcus Törnstrand. Jonsson röstar den tillbaka. Haginge tar för lång tid på sig. Davis och så Erkan Sengin. Och så är det fyra Hammarbyare som sticker. Sengin, och så det missförstånd mellan Sengin och Davis. Sengin trodde att Davis skulle springa diagonalt. Men han fortsatte att springa rakt fram i sin vänster inneposition. Ja, han spelade alldeles för sent. Jag tror att bollen studsade upp lite för han var tvungen att ta en extra titt och då var det för sent. Men hade han spelat under första läget så hade Charles David varit ganska ren. Sjölund tjuvar lite grann. Men lyckas inte. Chanko tar bollen istället. Smeker han den till Davis. Tillbaks till Sengin. Pauls tar position i mitten. Här kan Sengin titta upp. Var är Pauls? Han är där men
Då har Pauls rört på sig lite grann för att vara i rörelse för att eventuellt kunna nicka bollen bättre. Ja, det gör han helt rätt om, med tanke på att han var ensam mot tre eller fyra djurgårdar. Då är man tvungen att hinna först för att kunna vinna bollen. Han har stått kvar och väntat på att bollen ska levereras. Ja, hade han lätt plockat bort den i och med att de var så pass många mer. Då hade någon gått in och ställt sig på kropp på honom och då hade han varit helt chanslös. Det har bara blivit ett mål än så länge för Nathan Pauls. Match aggressivt, Hammarby Lightning. Det är Gaete som jobbar intensivt. Lightning tar bollen ifrån Johannesson. Som idag alltså spelar på mittfältet. Davis tar ut den till vänster. Det är knappt styrfart på bollen, men offside vinkas det. Ja, Hammarby är mycket, mycket aggressivare mot Djurgården. Och de är lite tagna på sängen här. Det Sigge sa har blivit precis tvärtom. Nu hade säkert Tony samma inställning. Men det är ju så att Hammarby har klart varit mycket, mycket mer taggade än så länge. Johannesson till Oremo. Försöker spela till Sjölund. Hammarby spelar i vägen. Sängen välter omkull. Oremo som blir lite frustrerad. Sparkar efter sängen. Träffar inte och Hammarby får fortsätta spela. Charlie Davis håller undan för Sjölund. Sjölund fäller sedan Davis i nästa sekvens. Charlie Davis som alltså var inhoppare, kom in i landskampen mot Trinidad i förra veckan. Gjorde mål. Men USA förlorade ändå med 2-1. Det var hans första landslagsmål. 33 meter, Loachanko. Hammarby-spelarna har radat upp sig. Det är fem stycken som finns beredda. På den här lyftningen. Sliter spelarna i varann. Johannesson påpekar detta. Här kommer Chankos lyftning. Det är ganska bra. Padden Podraj tvekar. Det såg ut som det skulle vara hans boll, men så tog han ett par kliv bakåt istället. Vågade inte ta den, så tyckte väl den var för hård kanske. Och så frispark för Djurgården och lite andrum och ett gult kort på Törnstrand. Ja, och det är naturligtvis inte bra, framförallt inte för Törnstrand då, som gör sin första match på väldigt länge, som gör sitt första derby däremot. Ung kille som kanske kommer tveka i någon situation längre fram när han har ett gult kort. Så naturligtvis inte så bra att han får så tidigt in i matchen. Ja, häftigt, hans andra allsvenska match och så får han starta ett derby. Det är klart att det finns mycket adrenalin. Ja, så är det. Men ett gult kort kan tyvärr hemma alldeles för mycket. Så att, det var lite för tidigt för att han ska ta ett gult kort, så här. Pauls. Sjölund. På match. Oremo. Här ute kommer Jan Tauer, men han hinner. Jo, han hinner. Balanserar på sidlinjen inkast Djurgården. Jag är jätteaggressiv. Sängen tar bollen. Så jobbar Johannesson fint. Så det är kamp mellan Gaete och Komarts. Bollen till Lightning. Paul ser väldigt mycket offside. Och då försöker Lightning med ett skott istället. Inte helt oevet. Det är samtidigt som Erkan Sängen har ont. Ja, men det är en härlig start. De smäller på varandra rejält åt båda håll. Så att än så länge är det plus för Hammarby. Men det är härligt att se att det är riktiga närkamp redan från början. Dahlberg får bollen i famnen och på handen framförallt. Ja, det där var min favorit mottagning när jag spelade. Ta ner med händerna och lägga på marken. Ja, man sög ner den på handen och så la man ner sig själv så där. Det är populärt. Spännande uppe i Medelpad. Sundsvall har kommit tillbaka. Kvitterat i den viktiga matchen. Titta här! Lightning får inte genom skottet. Det tar på Koivasto. Jonsson satsar på Jonsson-maner.
Och det är frispark för Hammarby, klarar han sig undan gult kort. Ja, jag tror att han får ju inte för att han är ju först på bollen som det ser ut, men däremot så går han med dobbarna och i fel höjd. Vilket gör att han får både kort och frisparken förmodligen ganska rätt emot sig, även fast han tycker då att han var först på bollen. Så kan man klara sig från kortet? Ja, nu kommer kortet upp. Ja, det är på Johannesson kortet. Jag tror båda fick. Fast som sagt, jag vet inte. Vi får se här vad som kommer upp. Till 5 meter för samma läge fast på vänsterkanten. Nu Hammarbys bollen in, nickas undan utav Dahlberg och så försöker Hammarby genom Gaete. En av 8 spelare i truppen som har tagit vägen via Färmalaget HTFF in i A-laget. Ja, det är fantastiskt. Lassan var inne på det. De hade 6 man rådan på plan från HTFF och det är naturligtvis väldigt, väldigt bra gjort. Så att det finns ju en väldigt stark generation som kommer därifrån. 13 spelare totalt har genom åren tagit vägen via HTFF upp i A-laget. Och så är det slarv och det är osäkerhet och det är Oremo. Men det är Luachenko som kommer och räddar Hammarby. Ett missförstånd där mellan Sleiman och Björklund och så kommer Chanko. Hindrar Oremo från att bli målskytt. Ja, nu gäller det här för Djurgården att lyckas etablerat ett spel på offensiv plan. Alla får vila lite grann och känna att man är med i matchen. En chans gör ingen, jag hoppas jag pannkaka, men nu har vi inte med det att göra. Dahlberg i stolpen. Nu är det 1-1 i ramträffar. Helt plötsligt var han bara igenom Mikael Dahlberg. Och Hammarby försöker genom David Johansson. Leitinen. Det är trång för Leitinen. Och Djurgården börjar få lite mer att säga till om. Ja, återigen så är vi inne på det här med energi. Jag hoppas och tror att Djurgården nu kan känna att nu grabbarna har ju visat att vi är med i matchen igen. Och att de kan komma med och vara delaktiga. Jag måste faktiskt säga att det är en av de bättre starterna på derby har sett på väldigt länge. Jag tycker det är väldigt kul att titta på. Ja, fin upptakt på matchen. Intensivt och aggressivt. Vi var ju inne lite på det, Peter, att det finns ju möjlighet att spela avslappnat. Och så med den här derby-atmosfären som råder så kan det bli kul det här. Dahlbergs. Erkan Zengin har haft en i ribban och nu den här stolpträffen ifrån Dahlberg. Pauls tar emot bollen, håller undan för Koivisto. Koivisto står starkt, men så är Charlie Davis offside. Ja, det är inget tvivl om att det är offside. Det jag måste göra istället att försöka få dem vidare på ett. Antingen på ett tillslag med huvud eller med fot. Charlie Davis är hela tiden på väg, men det tar lite för lång tid att få kontroll på bollen innan man sen levererar. Gustafsson som skriver på ett nytt flerårskontrakt med Hammarby nyligen. Davis. Leitner får den bakom sig. Gaete. Davis når den inte. Oremo. På match. Dahlberg springer i mitten. Oremo till vänster. Han får den. Oremo. Kampas han med Chanko och inkastet blir Hammarbys. Ja, jag skulle nog säga att Sigge Jonsson gärna hade sett att Oremo istället försöka slå en avgörande pass med på Dahlberg som går i djupled så att man åtminstone tar lite mer tålamod när man väl har bollen och etablerar ett spel på offensiv planhalva. Som bara längre kanske de 5-20 sekunder utan försöka ha lite längre anfall.
Ny frispark. Spelare och ju större fysiskt sett än Hammarby också. På match. Den bollen får Hammarby undan. Sjölund tar hand om andra bollen. Oremo inte offside. Han trodde kanske han var det. Men någon flagga kom aldrig upp. Oremo inte offside. Det är bra gjort av den assisterande domaren. Mannesson, Oremo. Magnusson. Fynd som Djurgården gjort. Hämtat honom från Skytteholms IP, Vasalund, som ligger Skytteholms IP som ligger rakt över gatan här ifrån Råsunda. Fått rakt in i ett allsvenskt försvar och gjort det på ett överraskande fint sätt, Peter Magnusson. Ja, det är väldigt bra gjort. Vasalund spelade i norrättan, nu ska de kvala till superrättan, så att det är naturligtvis ett kliv som har tagit väldigt bra. Tower. På match. Lurig. Kommer han nu balans. Med hjälp av Hammarby spelare frispark. På match. Den är hög boll. Det är Hammarby-spelare som är på den. Det är Djurgårdens första hörna i matchen. Jag tror inte att det är tanken att de ska komma så pass långt ut i straffområdet. Det är meningen att de ska slå mot Hammarbys bortre stolpe, för att där ska man då dyka upp och då ska det räcka med att man touchar eller att det ingen rör utan bara rinner rakt igenom. Så att, jag tror att han har fått lite för långt ut båda de här frisparkarna han slagit. Förlänger den. Koivasto och springer precis förbi bollen. Lite snära att den varianten resulterade i något riktigt spännande för Djurgården. Magnusson har nödvändig marginal, eller nödvändig, ja, god marginal, bra marginal till Charlie Davis, och så är Tower lite okoncentrerad. Sängen. Sleiman. Tower och Pauls. Soleman Sleiman. Ett tjusigt mål. Hans första i Hammarby derbyt mot AIK i våras som betydde utjämning. Ja, han har nog aldrig gjort ett snyggare mål. Jag spelar med honom i många år. Han har inte gjort något mål förut. Det var ju första. Han var inte på träning heller. Inte på träning heller. Nej, det var helt fantastiskt. Så det var ju en sån här match som var avbruten och han kom in och fick avgöra. Och det är han väl värd, den Bajen-hjälten som han är. Hans kontrakt går ut och det är ju alltid lite känsligt när det gäller trotjänare. Titta här, Haris Laitinen bryter sig loss. Snett inåt bakåt försöker han spela. Men Magnussons fot är i vägen och så offrar sig Haginge och får bort bollen. Men det är Hammarbyarna som tar ner och så står han och tar ner bollen. Omringarna tre djurgårdare får han ta ner i lugn och ro. Nu misslyckas han med nedtagningen på Ols, men ingen som helst press ifrån djurgårdsspelarna. Sängin. Och det blir inkast för Djurgården. Sängin fortsätter att diskutera med den assisterande domaren. Har inte mycket för Monteiro. Kämpar mot Dahlberg, gör det bra. Alltså, håller han på att ställa Törnblad i en svår situation. Oremo, tempot är fortfarande högt.
liksom intensiteten drygt halvvägs in i den första halvleken. Koivasto, Meri Jonsson till Oremo. Sleiman. Ja, när det gäller Djurgården, man måste se till att börja löpa lite i djupled. Både när man har bollen själv och när man vinner bollen, att man verkligen trycker iväg i djupled. För att skapa sig själv lite yta. Man märker att Bayern vet att det inte kommer någon speciell djupledslöpare och kan hålla backlinjen relativt högt. Hammarbys möjlighet, Laitinen. Tittar upp, han söker Charlie Davis, men Peter Magnussons fot kommer emellan. Chanko. Laitinen tillbaka till Chanko. Davis. Charlie Davis. Så blir det lite för mycket. Klottrande från Jänkans sida. Tony Gustafsson har varit inne på det att han har lidit kanske mest utav att Peter Andersson och Paulinho försvunnit. Han tar på sig ett för stort ansvar. Vill göra för mycket med bollen. Känner att nu är det väldigt upp till mig. Mer upp till mig. Det ska gå bra för Hammarby. Det sorgliga är ju kanske att det är så det är också. Att man förlitar sig kanske mycket på honom. Det är den spelare som har skapat mest framåt och varit den som har mest. Både bäst framåt tillsammans med Petter när han var här. Så att det är naturligtvis ett stort avbräck för honom. Och det var inne på lite tidigare. Han blir lite också lite grann att han hämtar bollen, vill möta bollen, vill gå djupare, han vill göra allting. Var sak har sin tid och varje spelare sin plats. Och som du säger, vill man göra för mycket, kanske blir lite för mycket ibland. Lite för mycket, för mycket. Lite för mycket blev det där också. Det blev för mycket. Ska vi se om det blir för mycket för Dahlberg också, ja. Chanko blir för mycket i alla fall. Lagen har mötts 15 gånger under 2000-talet i Allsvenskan. Det är Djurgården som har bäst statistik. 9 vinster mot Hammarbys 4. Jonsson får få en gratis möjlighet. Törnblad lyckas bryta. David Johansson, vänsterbacken. Passning mot Laitinen. Haginge finner det bästa spelaren till inkast. Andra hörna i matchen, 2-1 i hörner. Chanko. Där är David Johansson, han kommer inte riktigt åt bollen. Till för Djurgården att få till det offensiva spelet, och det är framförallt Komarts och Sjölund som måste vara med i det offensiva spelet, inte bara behöva jobba defensivt utan se till att vara ett understöd åt Dahlberg och även att Oremo och Jonsson, framförallt Jonsson har ju inte riktigt varit med i matchen än så länge. Det har ju i vanlig ordning Mattias Jonsson haft en förryckt säsong på grund av skador. Ja, det är lite tråkigt för när han är som bäst så håller han väldigt hög kvalitet, så det är ett sparkapital de har. Tyvärr har det varit så en längre tid nu att han åker på mycket skit, men i sina bästa stunder är en fantastiskt bra fotbollsspelare. Sängen, Pauls vill ha bollen. Får den också. Stöter den vidare, petar den vidare tillbaka till Sängen. Suleman Sleiman kommer springande här och hinner dessutom bollen. Och Gaete får den här chansen.
Fint Hammarby-anfall. Och Sleiman hinner den precis, och inte bara hinner den, han serverar ju ett fint inlägg dessutom. Ja, det är mycket bra. Titta på Nathan Paulsen som tar ändå löpet, vilket gör att det finns en liten ytan bakom. Och det är viktigt att man tar löpet på första ytan, även om man inte får bollen. Så det är viktigt att man tar löpet, och det gör han där. Dahlberg tillbaks till Sjölund. Bra gjort av David Johansson som kommer in och hjälper till i mitten ifrån sin vänsterbacksposition. Paulse, nu får Magnusson vara alert. Och Esa också. Bra gjort. Trängd utav Pauls. Nickar han ändå behärskat hembollen till Padembo Torre. Halvtimmen spelad på Råsunda i årets sista Stockholmsderby i fotboll. 0-0, men det har varit en fartfylld första halvtimme. Båda lagen har noterats för varsin ramträff. Fina, par fina möjligheter dessutom för båda klubbarna. Försök. Det är lite, inte lite heller, det är en hel del som hänger i luften i Djurgården. Sigge Jonsson och Paul Lindholm har ju gått ut och sagt att nu måste vi få lite klarare besked om vad som gäller. Nästa styrelsemöte är planerat till i april. Ja, det är naturligtvis aldrig bra med dessa osäkerheter. Både för hans del och för spelare och för klubb så vill man naturligtvis köra klart så fort som möjligt. Jag vet inte vad det är som gör att det tar tid. Det får vi nog fråga dem i Djurgårdsleden. Samtidigt så, jag vet inte om Sigge han har väl ett år kvar. Då kanske han ska förvänta sig att han ska vara kvar då. Det är så enkelt. Det är väl också spelare köp och liknande. Han får önska sig för spelare. Så är det. Naturligtvis ska han vara med och bestämma där, och då är det viktigt att veta om han är tränare. Vi såg förresten tidigare ordförande Bosse Lundqvist utanför omklädningsrummet före matchen, så att han har fortfarande kontakt med laget. Väldigt nära kontakt, vad det nu kan betyda. Han har till och med Djurgårdsjacka på sig. Så att... Tower. Oremo kämpar bra, men Sleiman får ändå en tå på bollen. Det är Djurgården som först på bollarna. Och påmatch för frispark. Slovensk landslagsmannen Andrej Komar. Dahlberg, men bollen för nära Hammarby-målet hamnar hos Kristoffer Björklund. Haginge får en duktig snedspark. Det är nästan till inlägg den där rensningen. Han försöker en gång till. Då lyckas han sparka den åt rätt håll i alla fall. Och du utåt den här gången istället för inåt. Ja, det var två halv bra situationer där. Så att naturligtvis onödigt att få extra press på sig. Utan se till att få iväg bollen. Tjanko tar fart. Gör det fint. Kommer runt. Får lite utrymme. David Johansson. Får inte upp bollen. Johannesson
stöter bort den. Pauls, Davis, Koivasto, Sjölund. Bra spelat av Johannesson. Så blir det för kort och för nett. Och Hammarby tar tillbaka bollen. David Johansson. Törnblad. Så blir det för Pimpinett. För smått. Dahlberg tar sig in i straffområdet. Sjölund tappar balansen. Och då kan Hammarby istället gå till attack. Pauls. Bollen går vidare. Och den läggs ut på ytan till Charlie Davis. Gaete som slår den fina bollen. Charlie Davis. Sängen tar fart. Sängen! Men det är Davis som skjuter själv. Och det hör när Hammarby. Ja, det svänger lite fram och tillbaka där. Och jag tycker han har ju helt rätt att han utmanar Haginge för att bryta in. Han kommer i ett hyfsat skottläge. För att sen kunna vara med på retur i andra läge istället. Magnusson. Haginge och Chanko. Det är Haginge som nickar undan den. Laitinen finns där och det är ny hörna. Ny hörna för Hammarby. Nu springer Solomans Leima ner till Chanko för att ge honom direktiv. Laka till en Solomans Leima. Han har varit med länge, men han är till med 29 år. Paden Botorai. Aj, kommer det bli alldeles för mjuk i den situationen. Laitinen. Så det är vinkat för offside. Men där, han som är så stor och stark, Peter, och alla ska vara rädda för honom. Och så blir han så här. Ja, han blir lite pimpinettig som du försökte visa här som ingen såg, men tyvärr, han måste vara mer tydlig där och bara helt enkelt gå ut och boxa bollen. Man behöver inte alltid plocka den, utan bara vara resolut och se till att nästa gång det kommer ett anfall, då kommer de inte närheten av honom. Du ser ju hur Karn ser ut, det är ju ett praktexemplar på hur man ska vara byggd. Ja, det är ingen snack om saken, han är vältränad och stor, så att ingen ska våga vara i närheten av honom när han är i närheten av bollen själv. Den Botorai, 198 centimeter, 98 kilo. Och det är muskler. Men det är hans dilemma naturligtvis som målvakt. Det har vi ju konstaterat i flera tillfällen. Att han har lite problem i de där situationerna. Ja, jag tror helt enkelt att han som karaktär, som människa, är lite för snäll. Som privatperson, vilket jag tror tar med sig ut på plan. Han skulle vara lite fulare, lite råare. Gå ut och ge lite knän i rygg och så vidare för att smälla på. Det skulle få motståndarna också tveka i nästa duell, men han är lite för snäll och lite för otydlig i sina utrustningar. Framförallt när det gäller inlägg. Pauls fastnar på Magnusson och det är gult kort på Peter Magnusson. Hans första allsvenska gula kort, bara sån sak. Grattis. Davis släpper den till Laitinen. Monteiro, Sengin. Bra spelat. Sleiman, applåder för Hammarby. Gaete. Magnusson hittar upp till Dahlberg som håller emot bra. Spelar ut den till vänster till Oremo. Sjölund får Chanko på sig. Tower kommer till undsättning. Det är en bra boll. Dahlberg tar med sig den till Oremo! Ett bra Djurgårdsanfall den här gången.
Ja, det bästa Djurgårdsanfallet. De har haft sina chanser tidigare, men anfallsmässigt så var det bra upprull uppifrån och ner och ett fint tillbakalägg av Dahlberg. Men tyvärr alldeles för sällan för Djurgårdens del i första halvlek där Hammarby har varit klart bästa laget. Dahlberg väntade på bollen. Hade varit lite hårdare hade han kunnat gå direkt på mål, men nu fanns inte farten tillräckligt för att han skulle kunna komma öga mot öga. Det är ganska svårt att spela 4-3-3. När man inte får det att funka, då tycker jag att det är väldigt svårt. Där har vi Hans Eskilsson, den gamla räven. Han är pokerräv, han är proffs. Han är pokerräv nu för tiden. Vad är inne på 4-3-3? Det är väldigt svårt när man inte får det att stämma. För man står oftast väldigt, väldigt brett med sina ytterforwards och blir väldigt, väldigt breda som lag. När man spelar 4-3-3 vill man ju ha uppspel, tillbaka, släpp, utsläpp. Ut på kant och sen komma in i boxen. Och det blir oftast när det inte funkar så syns det väldigt tydligt. Däremot när det funkar så blir man oftast väldigt, väldigt dominanta. Men i dagsläget så har man inte riktigt fått det att funka. Som jag sa inne på tidigare, att Dahlberg blir oftast väldigt, väldigt ensam i mitten. Det är väldigt sällan vi ser Sjölund eller Komarts komma i någon form av understöd. Alltså ett djupledslöp eller ett andra bortspel. Utan Hammarbys mittbackar som då är två mot en får oftast spela då två mot en mot honom, och då är det väldigt, väldigt svårt som ensam forward. Charlie Davis vänder runt och vänder bort och vänder runt och så tappar han balansen. Men han tog bollen felvänd vid mittlinjen och var så när på väg att komma igenom. Istället Djurgården och Sjölund. Så smäller det igen ifrån södra, men den här gången lite tystare, lite beskedligare och ingen eld. Orimo, Komarts, Laitinen. Så kommer in en... Ja, du ser själva vad som kommer in. Kastas in ifrån Djurgårdsklacken och brandmännen. Släcker. Den lilla rökbomben. Så blir det rörelse på Djurgårdsläktaren. Det har ju varit stökigt inför den här matchen. Supporterskarna sökte kontakt med varandra igår på ett par tillfällen i centrala Stockholm. Och det är någon... Notera också varningen här för Patrik Hagenjö. Ja, han fick väl förmodligen då för snack eller någon form av gest som han gjorde mot domaren. Davis får bollen för långt ifrån sig. Luajchenko. Zengin. Chanko springer i djupled, får bollen också. Men ingen bra, får ingen optimal första snudd på bollen och Koivasto kan täcka bollen ut till en inspark. Det är slagsmål på Djurgårdsläktaren får vi höra, och det ser vi nu också. Nej, det har smygits in folk och det var oroligt. Vi tittade ju upp mot tillsammans med Magins varning, och nu är det fullt slagsmål på sina håll och kanter. Och vi får rapporter ifrån inneplan att det är den som kastade in fyrverkeripjäsen. Det är han eller hon som har fångat delar av Djurgårdsklackens vrede. Spelet fortsätter, det är Sjölund. Tauri är där, men han når inte bollen. Ja, det är sorgligt. Det var ungefär samma som hände sist när Bayern supporter fick sin rejäl snyting på förra derbyt. De vill naturligtvis inte att matchen ska avbrytas eller något liknande. Så jag tycker inte att de ska slåss, men de vill ju naturligtvis ha bort de här som håller på och jävlas. Även de supporter som finns i respektive led tycker inte heller att det är så bra alla gånger. Ja, matchen pågår och det har varit en fartfylld första halvlek, även om det är mållöst. Ja,
varit underhållande. Visst har det varit det, och derbyn är alltid speciell. Man ska inte glömma att fotboll handlar inte alla gånger om vad som presteras på plan, utan just inramningen runt omkring är faktiskt så otroligt viktigt. Inte just att det är slagsmål, men jag vet att inte personligen, men många går kanske just för att det är härlig inramning, det är kul, det är fantastiskt mycket folk. Det är kul att folk vill se folk, alla folk vill inte alltid se fotboll, så att supportarna gör ju sitta till för att dra publik till arenan, men det är naturligtvis väldigt sorgligt när det hela tiden ska vi rata i bråk. Har lugnat ner sig nu på den norra läktaren. Det är uppenbart att det pågår någon typ av, ja, man har koll på varandra och kontroll på vem som har. Förstört. Det är slut på den första halvleken, 0-0 står det, men som sagt var inte tråkigt. 1-1 i ramträffar och en hel del fina möjligheter och kamp och intensitet har det varit. För Djurgården. Hallå då. Ja, den satt inte, men den tog i virket. Ja, det är så ibland. Vad säger du med första halvlek? Det är väl lite svårt att etablera ett spel, tycker jag, att få fast den och komma upp med tillräckligt mycket spelare. Ja. Ja, jag trodde den var på väg in. Klar, den dras ju, det skruvar sig ut hela vägen, men det ser ut som att skulle gå in först. Men förlåt, du var inne på ett spel. Ja, det känns som att vi har lite svårt att etablera ett spel högt upp. Att vi får inte fram mycket spelare, känns som, i våra anfall, att de är lite korta. Varför tror du? Dels är det väl lite läg, att vi har lite låga utgångspositioner. Och sen så är det väl en passningskvalitet också, att vi ska kunna vårda bollen bättre. Jättebra, tack så mycket Mikael. Ja, vi lämnar tillbaka till Lasse i studion. Tack för det Nora, vi kommer strax tillbaks till Råsunda och då kommer vi ha Bosse Andersson, klubbdirektören i Djurgården fotboll hos oss. Vad händer med Djurgården i framtiden? Välkomna tillbaka, 0-0 efter 45 minuter. Varsin träff i virket alltså, Erkan Sängen för Hammarby och Micke Dahlberg för Djurgården. Första halvleken, totalkänslan Pelle? Lite som jag hade förhoppningar på faktiskt. Det är inga som gräver några skyttegravar och försöker liksom stänga till på det sättet. Man vill anfalla. Visserligen faller man lite tillbaka, men när man vinner bollen så är man benägen att anfalla på ett bra sätt. Så det har verkligen böljat under vissa perioder av den här första halvleken. Jag tycker att det har uppstått en hel del bra chanser också. Så jag tycker ändå det är ganska positivt. Sen är det alltid så att man vill ha målen naturligtvis. Men jag tycker ändå att båda lagen visar hyfsade kvaliteter. Jag kommer in på det lite mer. Ja, vi pratar om Hammarby och aggressivitet före matchen. Ja, precis. Jag tycker att Hammarby när de är som allra bäst, tycker jag, är när de vinner bollen är aggressivt på defensiva och kan snabbt ställa om. Och det visar de ganska tidigt i matchen i ett kontringsläge där Djurgården dräller lite, står och väntar lite. Spelare på väg framåt. Sleiman är som där går in och snabbt duellerar och vinner bollen. Och där kan man ställa om då. Fyra spelare direkt framåt. Sängin slarvar i det här fallet. Och då är det här de skulle ha tränat på inför den här matchen. Spelet bakom backlinjen. Men Sängin annars tycker jag är en nyckel i det här spelet. Hans inspel. Jag markerar lite de här två. Leitinen och Komarts. Komarts missar i sin markering här. Men Sängins inspel som kommer ofta ifrån den där positionen till höger strax utanför straffområdet. Ytterligare ett läge där han får öppning och sveper in bollen och det uppstår halvchanser kan man väl ändå säga i den här situationen. Och jag tycker att Sängen definitivt är en stor nyckel i Hammarbys offensiva spel hela tiden. Han hade skottet i kryssribban, han hade skott över i ett ungefär liknande läge utanför straffområdet. Men när han är med i matchen i offensiven, då fungerar Hammarby tycker jag också många gånger. Och vad säger de om Djurgården? Är de med i matchen? Ja, det tycker jag. Chansmässigt så Djurgården med i matchen. Däremot så tycker jag att kommentatorerna var inne lite på det. Mittfältet, Sjölund, Komarts är ju lite någon sorts nav i det hela och ska sätta fart i offensiven. Det har inte riktigt fungerat. Det innebär att man inte riktigt har hittat insticken ordentligt. Men det finns stora möjligheter i alla fall för Djurgården. Det finns en situation som jag plockar fram som en lång boll ifrån Dembo Turay. Som visar det som vi pratade om innan matchen egentligen, oron i Hammarbys försvar. Det är en boll som man egentligen borde ha full kontroll på, som på massa märkliga studs
kommer fram till att det blir en jättebra chans för Djurgården via att egentligen bara två spelare stressar lite grann. Och det ser man att det inte riktigt fungerar 100% i Hammarby, så, och att det är lite för många byten i defensiven. Så där har man möjlighet att sätta press och lägga in bollen. Ni ser själva kanske att vi har fått sällskap i studion av Djurgårdens klubbdirektör Bosse Andersson. Mycket välkommen. Tack så mycket. Vad säger du om matchen? Ja, jag tycker att det är en riktigt dålig första halvlek från våran sida. Första kvarten har ju Hammarby totalt och vi kommer väl in i matchen. Och det är väl en, om man sammanfattar matchen, så har vi varit målchanser åt båda hållen, men dåligt spel och passningsspelet har varit under all kritik. Och det sista jag hörde Pelle sa, så Daniel Sjölund och André Komar ska vara nyckelspelare för oss om vi ska vinna den här matchen. Och de kom från ett landslagsresa här och det ser ut som de har inte har tränat, utan de är tempofattiga. Och det måste vi få ordning på i andra halvlek om vi ska vara med och vinna den här matchen. Bosse, det är mycket frågetecken om Djurgården efter att din ordförande, Namne Lundqvist, hoppade av sitt uppdrag. Och vi vet faktiskt inte riktigt vad som kommer att hända. Vet du vad som händer med Djurgårdens yttersta ledning när det gäller styrelseposterna? Nej, det kan man inte säga att man vet, utan det jobbas ju för föreningens bästa på ett bra sätt att hitta en lösning, och den förväntar vi oss alla att den ska komma under de närmsta dagarna, och det är väl det jag vet. Hur mycket inblandad är du i ditt dagliga arbete med det här läget som har uppstått? Nej, alltså vi har fem allsvenska matcher att gå, business as usual är det vi har sagt, och det gäller att bara jobba på och slutföra den här säsongen på ett bra sätt. Och det andra har vi folk som är tillsatta för att lösa, och det hoppas vi att det blir en bra lösning för Djurgården att gå vidare inför säsongen 2009, för det är rätt mycket saker som ska falla på plats, och då bör man börja uppifrån, och jag tror vi får se det och de närmsta dagarna, och sen är det bara att gå vidare och köra stenhårt. I lagbygget för 2009, går det vidare som vanligt i det här läget när ni inte har klart i styrelserummet vad som ska hända? Ja, det är klart, nu tappar jag snäckan, men jag förstår nog frågan ändå. Men det är klart att det handlar ju om att få många, det är inte bara på fotbollsplan det ska få det att funka, utan det är många pusselbitar som ska på plats, och de pusselbitarna måste man ha några som tar beslut för att kunna göra på ett bra sätt. Och, men vi är väl förberedda och vet vad vi vill och vad vi ska göra, så att säga. Och det är klart att vi inte bara flyter, utan vi har en handlingskraft ändå. Vem går du till om du vill värva eller rekrytera någon spelare i det här läget och behöver snabbt stöd uppifrån? Ja, Pelle. Vem jag går till? Jag tror att jag ville värva. Jag vill ha en Pelle Blom på mitten till andra halvlek, men det går lite svårt att fixa. Men, vem jag går till? Vi har ju en vd och vi har en styrelse, så att säga. Det får ventilerat, men de pusselbitarna är klart att kan vi ju bara jobba och förbereda, och vi har inte som avsikt, oavsett om vi har styrelse eller beslutsfattare, så hade vi inte gjort klart någonting den här veckan ändå, eller förra som har varit. Så att vi får hoppas för föreningens bästa att alla pusselbitar ramlar på plats och att det blir så ett bra sätt som möjligt för Djurgården, och det tror jag, den styrkan har vi i föreningen. Bosse, jag läste någonstans att Sigge Jonsson frågade vad kommer att hända, vad svarar du på den frågan? Ja, alltså det skrivs så otroligt mycket just nu, men det är klart att det har varit väldigt fokus på Stockholmsfotbollen, att vi inte har lyckats några av oss tre klubbar, och och den kritiken ska vi ta, och men Sigge får sina svar på frågorna, om man ställer de frågorna så får han frågor, vi behöver inte ställa dem via Expressen eller Aftonbladet, utan vi tar det internt. Vilket svar får han på frågan? Tränar jag laget nästa år? Ja, han har kontrakt 2009, så att det var en dum fråga. Jävla skitfråga alltså. Jag tar det. Bosse, tack för att du stannade till hos oss. Avslutningsvis sista frågan. Hur viktigt är det att bli bäst i stan? Nej, men alltså alla lagen i Stockholm har haft jobbet i olika perioder, och vi har haft en uppåtgående trend. Jag hade större förhoppningar på den här matchen när den började, att vi skulle gå ut och köra över Hammarby. Men det hade vi inte rätt efter 45 minuter. Det här är en viktig seger, att vinna de här derbymatcherna och bli bäst i stan. Det är det vi siktar på, att avsluta säsongen så bra som möjligt. Då är man etta i stan, så då har vi två lag som är ärkefiender bakom oss. Det är det som är viktiga. Bosse,
inga mål, men vi har andra saker att berätta från Råsunda efter första halvlek. Erkan Sengin med träff från håll, ganska långt håll till och med, det nära. Ja, verkligen nära. En lite märklig träff. Han är inte riktigt i balans när han slår till den här bollen, men får en bra träff i alla fall. Djurgården i den här lite röriga situationen. Johan Oremo är fram och oroar mot Björklund och Suleiman. Suleiman med Lomachenko. Han offrar till slutändan, ja, precis. Riktigt bra. Och så Oremo med den här möjligheten som leder till Mikael Dahlbergs stolpträff. Också på kontot av lite osäkerhet i egna straffområdet. Inte helt 100%. Bayern igen. Här kommer Suleiman. Suleiman på utsidan om hans inlägg når Gaiter, men det resulterade inte bättre den gången. Det var Sengin som passade fram till Suleiman som var snabb nog att hinna upp bollen, men Gaiter nickar alltså på det sättet. John Tower med en fin och känslig vänster utsida. Sulan från Dahlberg och Oremo med ett bra läge. Det där är en bra sekvens. Fin boll som du säger, det Tower och den här stoppet och bara lägga bak den till Oremo som kommer perfekt i steget. Det är det bästa anfallet som Djurgården hade i den här matchen. Det var liksom byggt bakifrån och med tanke hela vägen fram. Så i övrigt så har det varit lite chansartat att man väl har tagit sig fram. Ska vi reflektera lite över det besöket vi hade från Bosse Andersson, så han var inte nöjd. Nej, ibland så kan man ju tolka kroppsspråk, och det han sa är det han ska säga, som i den rollen han är. Lugna ner och se till så att man liksom hittar rätt fokus. Men hans kroppsspråk talade om att han var arg, förbannad. Visste inte själv vad egentligen som händer. Vill veta lika mycket han också egentligen. Det snackas om att bygga uppifrån och det måste starta någonstans. Och det var frustration helt enkelt från Bosses sida totalt sett överhuvudtaget. Och nu sitter han inte här och kan försvara sig. Jag vill inte ge mig in för mycket i er djupa diskussion där förut. Men det hade varit i för sig en tanke om han hade suttit här. Men det kändes inte riktigt bra i alla fall. Han tyckte han fick en, som han uttryckte det, jävla skitfråga av mig. Och det var ingen nyhet, men han ville ha dig på mitten. Och det var, det är bask mig, ta till honom. Ja, det är värre, det är värre kan jag säga. Det är ett rejält underbetyg i alla fall. Det måste det vara. Du Pelle, andra halvlek här. Vad kommer att ske? Djurgården behöver göra någonting, förstod jag att Bosse tyckte. Ja, han har ju rätt där. Jag hade glömt bort lite där med Sigge Jonsson innan matchen, vad han stod och sa. Och det är lite Siggis signum, att det står han egentligen och säger inför varje match. Vi ska äga, vi ska gå ut och vara aggressiv. Vad vi ska ta tag i, vi ska göra första målet, vi ska vinna. Det är många gånger som de misslyckas med det. Så någonstans är det en miss i där de förmedlar in i omklädningsrummet. Och där måste de ta sig tillbaka, vinna duellerna först. Få igång Sjölund, Komars på mitten, få igång löpningarna därifrån. Och understöd framåt. Och då kommer även kantspelet börja fungera på ett bättre sätt. Så att det är det som Djurgården behöver göra. För Hammarby så är det mer distinkt att göra det bättre där som de har gjort. Ska vi göra så att vi lyssnar till Sigge Jonsson igen? Jag får informationen om att det är dags för det nämligen. Och det är Nora som väntar på att få Jonsson till mikrofonen. Andra halvlek är precis bortom den intervjun. Sigge Jonsson är inte riktigt hos Nora. Så att vi tar sats mot den andra halvleken direkt. 0-0 alltså efter den första, men en del fina målchanser som ni kunde se. Dessutom är det ett byte. Det är Mattias Jonsson som kliver av och in med Jons Kusi Asare som har gjort 5 allsvenska mål den här säsongen och är den som har fått genomgående högst betyg för sina insatser rakt över säsongen i Djurgården. Intensivt var det under den första halvleken. Lite snedträffar och kanske inte så mycket skönspel. Men händelserikt och mycket kamp och intensivt. Och här kommer Djurgården direkt i upptakten på halvleken. Det är Jan Tower som försöker. Jums Kusi Asare, men han får felträff. Ja, en bra start för Djurgården och lite grann som vi är inne på, både Pelle och vi tillsammans har pratat om att Hammarby har ju faktiskt skapat sina egna chanser själva utav eget spel. Medan Djurgården då kanske har varit lite mer tillfälligheter och lite missförstånd i Bayerns försvar. Så att det är viktigt att man får en bra start på andra halvlek och de har fått. Pons. Sengin. Boll i tomma intet.
Jonsson som alltså har kontrakt en säsong till. Rakt till Leitner, med Leitners mottagning ända mer i övrigt att önska. Bollen till Sjölund, han får den för långt ifrån sig, men frispark blir det för Djurgården. Leander Komat som står vid bollen, Peter Magnusson kliver upp. Får vi se här om han lyckas få den där han ska, och det är naturligtvis återigen förmodligen mot den bortre stolpen där folk ska komma löpande. Så det finns andra längst bort ifrån bollen på straffområdeslinjen. Han vinkar också efter bollen. Komar slipper till direkt, han skjuter i muren. Chanko får inte undan den riktigt utan den hamnar hos Komar igen. Han skickar in den i mitten, men stillastående djurgårdare kan inte göra någonting åt den bollen. Ja, om man tittar lite grann på Djurgården som det står just nu, så har Oremo tagit den centrala rollen som forward. Och för mig så tycker jag att det kanske passar bättre. Även om David är en väldigt stark target, så tycker jag att det är väldigt viktigt att den offensiva, alltså spetsen i trean längst fram, är ändå en villig djupledslöpare som kan riva hål i Bayerns backlinje och även kan få dem att droppa lite grann. Så att Oremo är en betydligt bättre djupledslöpare än vad David är. Davis släcker den till Leitinen, i mitten finns Pauls, han kommer inte åt bollen, Tower sparkar undan. Sleiman. Ja, det är Pauls nästan missförstånd. Haginge hoppar nästan in i Padem Botoray. Men nästan missförstånd, nästan så att de kolliderar. Ja, det där är ändå en av Bayerns kanske inte svagheter, men framförallt när man kommer runt på kanten och möjlighet att slå inlägg, så tror man inte riktigt själv på det, utan man fyller inte på med sina små mittfält, utan man väljer att ligga i andra våg istället för att mosa in folk i boxen, så väljer man att stå och vänta lite grann och se på vad som händer. Så jag skulle gärna se att de fyller på lite extra när väl inläggslägena kommer. Singen. Leitinen. Pauls. Spelar rakt på Leitinen, men det studsar rätt för honom i nästa skede. Grete. Trixar och fixar och har sig. Men det är lite för mycket. Skulle nästan knut på sig själv, och Jons Kosiasari kan enkelt ta boll. Skriver Törnstrand på hårt. Har ett gult kort med sig från inledningen av matchen. Ja, han sätter sig i respekt. Trycker på rejält i närkampen och verkar man bra fysisk spelare. Haginge tittar upp. Vad finns det för någonting att tillgå? Där finns Dahlberg. Han skarvnickar bollen. Oremo försöker störa Törnstrand. Gör det hyfsat. Det blir inkast för Djurgården. Haginge med nytt inlägg. Johannesson och Pauls. Det är Hammarby som tar hand om bollen. Det heter för K-match. Tower. Dahlberg. Jons Kosiasar står och vinkar på bollen igen ute till höger. Dahlberg försöker själv. Skjuter via en Hammarbyare till hörna. Ja, det ser nästan ut som första halvakt, fast i det här fallet då Djurgården som ser ut att ha nedförsbacke och börjar vinna bollar lite centralt på banan och kunna ställa om på Hammarby på en gång. Så att betydligt aggressivare Djurgården direkt i andra. Match. Här har vi Koivasto. Magnusson fanns där också, så vinkar Djurgårdsspelarna ut för att
påtala att bollen var över kortlinjen. Det såg den assisterande domaren Ny i hörna för Djur. Daniel Sjölund. Koivasto. Faller Koivasto, ingen sympati för honom av Stefan Johannesson. Det ska Sängen däremot ha. Då Komarts river i Erkan Sängen. Och Hammarby-spelarna tycker att Komarts ska få ett gult kort, eller ha ett gult kort för det tilltaget. Men så blir det inte. Matchen återstår det 4 omgångar utav Allsvenskan 2009-2008. Båda de här lagen har siktet inställt på 2009 väldigt mycket, för det är som vi har talat om, Lasse och kompan i studion, en förlorad säsong för samtliga Stockholmslag. Har inte levt upp till sina förväntningar och sina målsättningar. Leitnerna. Ja, då, gör det bra. Han håller i bollen och så hade han hoppats på att det skulle komma någon springande där och ta vara på insticket. Ja, så självklart är båda klubbarna relativt missnöjda med säsongen som var. Och lyssnar man på Sigge de sista veckorna så är det så att man försöker spela in dem, framförallt de spelare som har kontrakt och ska vara kvar i föreningen. Och jag antar att Hammarby tänker lite grann samma sak. Man vill gärna försöka spela in ett nytt lag med tanke på att man har ingen aning vilka som kommer och vilka som inte kommer. Då man vet åtminstone vilka som man ska ha kvar. Djurgården har ju inte på samma sätt som Hammarby arbetat med att spela in egna produkter i laget. Hammarby har ju trots allt luftat en hel del ungt och nytt den här säsongen, och det gör vi kanske att supportarna har lite större förståelse för att resultaten uteblivit, och så har man sålt klasspelare som Peter Andersson och Paulinho och utlånade till Sydkorea. Ja, visst är det så att den pressen som Djurgården och AIK lever under är inte så likadan i Hammarby. Dels för att man har haft mycket skador, man flyttar upp mycket spelare, man inte satsar på samma sätt. Så naturligtvis är det lite lättare att spela Hammarby ur den aspekten. Och vi vet ju sist Hammarby tog guld 2001, och vi hade inga förväntningar på oss alls. Det var ju så att vann vi en match var vi nästan mirakel förklarade, och förlorade vi en match var det helt okej, och det var en ganska skön känsla. Och så hade ni Sören Kratz som vi fick reda på att han skulle få sparken tidigt och kunde spela på det i media. Ja, han fick inte sparken. Nej, han skulle få förnyat, det tror jag. Ja, så var det. Men just känslan av att slippa den enorma pressen. Sjölund försöker med ett pressat skott. Ja, det betyder väldigt, väldigt mycket. Det jag minns så väl. Det var först på slutet när vi hade någonting att förlora. Det började bli så nervöst. Allt det annars det var ju verkligen att vi hade allt att vinna. Och det betyder väldigt mycket. Och det tror jag Bayern har haft med sig i år. Man släpper den här enorma pressen till skillnad mot Djurgården som har fått kämpa ner ihjäl uppförsbacke. Framförallt sen serievändningen då. Törnstrand som inte förnekar sig. Ja, han är lite för aggressiv, för han är, i många situationer kanske han inte behöver gå in utan bara stå bakom honom och hålla marken helt enkelt och hålla han felvänd. Man behöver inte alltid vinna bollen, utan det kan räcka att man bara är på rätt sida. Andra gången på kort tid som han välter omkull Mikael Dahlberg. Sjölund. Jons Kosiasare och där Dahlberg och där! Ja, det är Peter Magnusson, men det är vinkat och blåst för offside. Ja, det är offside på Dahlberg som kommer på bortre som
Boskauriven är någon meter för långt fram. Johannesson kliver in i ryggen på Pauls rutinerat. Kliver sen bort därifrån. Johannesson fanns inte för att låsa frispark. Johansson. Sjölund. Håll ut till Jonas Kosiasare. Så tar Haginge fart. Jonas Kosiasare. Sjölund. Kommer sängen upp tätt och hårt i ryggen på Jons Kosiasare och det är frispark för Djurgården. Ja, men det är ändå en bra sekvens och det var väl lite grann det man eftersträvar framförallt i 4-3-3. Få upp bollen centralt för att sen kunna vända ut på kanterna. Och det har varit alldeles för lite spelvändning, alldeles för lite användning utav kanterna. Och som vi har varit inne på tidigare, det är viktigt att Sjölund och Komarts är med i det offensiva spelet. Sjölund in med bollen. Nickas undan av Törnstrand. Johannesson skjuter rakt på Chanko. Sleiman och Oremo springer efter bollen och så det är offside. Oremo. Annars är det en skön oktoberkväll i Stockholm. Det kan ju vara riktigt kallt och rått. Men strax före avspark var den 12 grader och vindstillan har börjat blåsa lite mer, men det är ingen isande vind. Ja, det är nog ganska behagligt här ute och perfekt fotbollsväder. Nu lät det som isat inne, för det gör vi inte, men där ute på plan. Skogsäsare sökte Daniel Sjölund. Johansson, Chanko. Oremo lyfter bollen mitt emellan Dahlberg och Jons Kosiasare. Davis. Johansson, bra gjort utav Leitinen, på sängen inte ner bollen. Istället Johan Oremo och José Monteiro som är först på bollen. Snabbt inkast, Dahlberg tar emot bollen. Spelar in den framför mål, men Sjölund var enda djurgårdare i straffområdet. Han fanns vid den närmaste stolpen. Offside. Charlie Davis. Jons Kosiasare. Johannesson. Tower. Det är Soleman. Sleiman som tar sig åt vänster, det är höger fotled. Där råkar Oremo ställa sig på Sleiman. Två match. Jons Kosiasare tar emot bollen.
Haginge. Inlägget ska väl Björklund ha. Nej, det har han inte. Oremo får en jättemöjlighet. Det är övre nu. Komars. Två Hammarby-spelare kastar sig in och täcker bollen. Och så Sleiman ut med ett inkast. Ja, återigen. Det är ungefär samma vi är inne på den första. Ut och boxa. Inte ut och mjäka utan iväg med bollen. Det är bara det som gäller. Men lite grann som Dahlberg var inne på i pausen har pratat. Längre anfall och Djurgården har haft betydligt längre anfall. Första minuterna och andra har varit mer än vad de hade på hela första halvleken. Så naturligtvis sätter man en betydligt högre press på Bayern. Man också vinner bollen högre upp och gjort det väldigt bra första 10 minuter kvarten här. Haginge. Förutom det beslutet kanske inte var det bästa. Man ser tydligt att Poppen är, han vill gå ut och plocka den här bollen och måste vara mycket, mycket mer resolut. Ja, påminner om Padembo Torreis insats i en liknande situation i första halvlek. Kvar att spela. Av ett sista Stockholmsderby. 0-0 står det. Första halvleken så var det Hammarby som höll i taktpinnen. Den större delen i alla fall. I den andra så är det Djurgården som har varit det mest offensiva, aggressiva laget, skapat det bästa av det mesta. Ja, det visar ju tydligt hur mycket det här med energi betyder. Det är inte så att det är två helt nya lag, utan det är till 99% samma lag som spelar första som andra. Och energin är helt enkelt flyttad över till Djurgårdens sida just nu. Så får Sjölund frispark. Gajette oförstående. Dahlberg. Det är missförstånd mellan Dahlberg och Oremo. Näitinen. Davis. Erkan Sengin. Erkan Sengin! Hammarby leder 1-0. Ett skott som går på Padembo Torai. Men Djurgårdsmålvakten kan inte stoppa den. Får inte få undan den. Utan Hammarby leder. Erkan Sengin. Andra målet för säsongen. Ja, det ser ut som en målvaktstavla. Vi får se vad det priset visar. Men ett sånt här skott ska ju definitivt ta. Men som Pelle Blom var inne på här har vi kanske en man som avgör matchen. Och det är definitivt en man som kan göra lite extra. Ja, hur det än är så ska han ta den där bollen. Den vrider sig lite i luften, men naturligtvis är han väldigt besviken på det där skottet. Janko. Davis är där. Balls. Jonskosi Asare. Dahlberg försöker göra sig spelbar. Har Törnblad i ryggen för att Törnblad sig upp så han inte blir för aggressiv. Har ett gult kort och har blivit avblåst i ett par tillfällen här i andra halvveckan för att ha varit för oborstad i det här kampspelet. Magnusson ger bort bortlet till Pauls. Laitinen. Chanko tittar upp. Davis vill ha bollen. Den går till Davis och tar emot och vänder och skjuter. Och det är 2-0 för Hammarby. Elfte målet för säsongen för Charlie Davis.
Första målet i den 65:e minuten. Det andra kommer i den 67:e, tidigt i den 67:e minuten. Det är naturligtvis väldigt bra gjort av Charlie Davis som vet vad målet är, han vet var hörnen ligger, placerar den ganska enkelt. Men det gäller att man är mycket, mycket snabbare upp i press på Charlie Davis här. Jag tror det är Marcus Johansson som är närmast. Ja, det är till och med Korvas som kommer från rätt håll, så måste mycket tid där upp och täppa till den ytan. Jag får ta emot bollen och vända om Charlie Davis och placera den. Landslaget, första landslagsmålet och nu det 11:e allsvenska målet för säsongen. Sjölund. Spelar ut den till Oremo. Så lyfter den mot Jons Kosi Asare! En Djurgårdsspelare som ligger nere vid mållinjen. Ja, det där var nog med turen skicklighet att han lyckades reda ut den här situationen. Och matchen är på inget sätt över. Jag tycker Djurgården som sagt började andra halvlek mycket bättre än vad Hammarby gjort. Men sen har man då lyckats vänt matchen på ett par minuter och leder då med 2-0. Men får man in ett hyfsat relativt tidigt reducering som har mycket stora möjligheter fortfarande. Här får han, då kan han få Björklunds fot i ansiktet, Mikael Dahlberg. Då börjar blöda. Jag har brutit min näsa 6 gånger, det får man räkna sex med som fotbollsspelare. Syns inte det? Nej, nej. Ja, det är tur att man sminkar en innan. Kan sminka bort det mesta. Snabba mål, Erkan Zengin och Charlie Davis gör att Hammarby leder 2-0. Så ger Gaete bort bollen, U21 landslagsmannen i Hammarby och Törnblad. P18 landslagsmannen spelar bollen till hörna. Komats. Koivasto står och väntar och så får han sig en törn också av Soleman Sleiman som ber om ursäkt. Sjölund lägger upp bollen för hörna. Och det är oroligt i Hammarbylaget. Sjölund igen. Bort har vi Koivasto. Då står det och väntar på bollen. Sleiman och Koivasto. Ny duell. Inkast för Djurgården. Så det är Djurgården, supportrar som försöker klättra över. Och upp på Östra för att ta sig runt. Och det har varit lite stökigt på den norra läktaren där Djurgårdsfansen finns under matchen. Oremo. Magnusson är kvar där uppe. Hammarby-spelarna stressade, Jons Kosi Asare. John Tower tar emot bollen. Lyfter den mot Peter Magnusson och Björklund klarar på ett väldigt säreget sätt. Men han klarar nicken från nära håll från Peter Magnusson. Ja, fantastiskt, han kommer ut precis som han ska göra, men handbollsmålis kommer ut och täcker så att ytan är absolut noll när han nickar. Så att här ska det naturligtvis vara 2-1. Kristoffer Björklund. Peter Magnusson som ju fått sitt första gula kort, allsvenska gula kort i den här matchen, var så där nära sitt första allsvenska mål också. Fredrik Söderström har varit
utlandsproffs i många år. Kommer in i spel istället för Haris Laitinen. Ja, det är lite av ett defensivt byte. Haris är en väldigt bra offensiv kraft, men har väl sina brister i defensiven. Fredrik är med betydligt mer rutin och fler kamper under bältet kan komma in och balansera mitt fältet kanske på ett lite bättre sätt. 12 år i utlandet för Fredrik Söderström, lämnade Dalarna och Brage 96 för Portugal. Vi ser också att det är byten. Sjölund ut, Curinho in, Rael Aspo in och Dahlberg ut. Och Djurgården bytt färdigt. Och det är naturligtvis klokt beslut. Klokt vet jag inte, men det är ett logiskt beslut. Logiska byten. Det gäller att få en liten ändring, scenförändring. Röra om lite grann nu för Djurgården. Ja, man försöker naturligtvis på alla sätt de kan, men man ska inte glömma att Djurgården inte var dålig andra halvlek, utan Bayern har lyckats gjort två mål, men spelmässigt och chansmässigt har Djurgården varit precis lika bra, om inte bättre. David Johansson. Gaete lämnar till Pauls, men så kommer det en fot. Djurgårdsfot Haginge som petar undan bollen. Sleiman får Curinho i ryggen. Första bollkontakten för Söderström. Chanko. Rael Aspo. Curinho tvingades stanna upp för att han var i offside-position, men hinner ändå den bollen. Utmanar Törnblad, trängs utåt och så hinner inte Haging i nästa sekvens. Förstand, bra arbete där, Marcus Törnblad. Ja, fullsamt och bra. Som vi är van vid, brukar vi upp och elda på sitt lag och arbeta frenetiskt ifrån sidlinjen, men det har han inte gjort i den här matchen. Han suttit mest på sin bänk och klart att han blev väldigt nedstämd när han fick se de här två Hammarby-målen inom loppet av mindre än två minuter. Ser lite mer lättad ut och inte undra på det. Hammarby har 7 raka allsvenska matcher utan seger. Senaste viktorian kom den 11 augusti mot GIF Sundsvall. Fastnar på Koivasto. Och det är ett bra frisparksläge. Och Luachanko är ju frisparksspecialist. Kanske är han allsvenskans bästa frisparksskytt. Avståndet som vi ser, 25 meter. Söderström är också, men skulle förvåna mycket om det inte blir Chanko. Det blir Chanko och det blir 3-0! Luachanko! Han gör det igen. Smeker in en frispark.
Ja, det är fantastiskt och det är väl inte bara matchens prestation utan också utav matchens bästa spelare. En riktig lagmaskin, både offensivt och defensivt. Lovet totalt i Hammarby och varit en riktigt bra matchen igenom. Så tittar han och så känner han att det här kan gå vägen och så blir han så nöjd. Och tungt för Djurgården. Förstås. Men det är ju inte roligt att få avsluta derbysäsongen med ett stort nederlag. Sen som säsongen har varit som den varit för Djurgården. Komarch. Djurgårds supportrar lämnar den norra läktaren. Här ser vi målet ifrån från deras position, deras perspektiv på norra. Vad säger de om Padem och Torais insats? Nej, det är inte så mycket att göra åt. Fantastiskt bra frispark, bra höjd. Kanske inte ännu ute i krysset, men perfekt höjd, precis under ribban. Sämsta derbysiffran på väldigt länge, 12 483 personer. Det är den sämsta derbysiffran under 2000-talet med bred marginal. Hammarby Djurgården hade 15 092 när Djurgården vann den 3 augusti 2006. Det var 15 000 när Hammarby och Djurgården 18 maj 2005 när Hammarby vann 2-1. Det är de två sämsta publiksiffrorna inför den här derbymatchen under 2000-talet. Jag är förlåt, Törnstrand. Lundblir entusiast. Sprintar uppåt i plan och stoppas utav en frustrerad Marcus Johannesson. Jasare. Johan Oremo. Kristoffer Björklund. Ja, han skulle nog ha hållit igen någon sekund till där, Jons Kos Jasare. Det hade ju gjort att Suleiman hade varit tvungen att centrera ännu mer, som hade gett Oremo någon extra sekund som hade kunnat vara värdefull. Peter Markstedt, 3-0 låter ju mycket, men Djurgården har ju haft möjligheter i den här matchen. Det kunde ju varit lika väl Djurgården som hade varit i ledningen och haft den här ledningen, men ja, med, som det har sett ut. Det låter ju ganska sjukt när man säger att 3-0 kan se annorlunda ut, men faktum är trots allt att Djurgården började andra halvlek på ett bättre sätt än vad Hammarby gjorde. Sen var det två tillfällen som avgjorde matchen mer eller mindre. Det är ju oftast tillfälligheter som avgör de flesta matcher, inte alla matcher, men många matcher. Matchen har verkligen stått och vägt och kunnat gått åt båda håll, men man kan heller inte säga att det är orättvist, för Bayern var betydligt bättre i första. Så att det kanske kommer retroaktivt. Men Djurgården hade ju en jättechans att reducera till 2-1 när Magnusson var fri från en meter och Poppe gjorde en fantastisk räddning.
Målen kom ju väldigt strategiskt bra för Hammarby i den 65:e minuten. Zengin, en liten tavla på Adem Botoray. Och så sedan 2-0 Charlie Davis i den 67:e. 3-0 Chankos frispark i den 77:e. Pås. Zengin. Igen. Tar han fart mot Magnusson. Som håller undan och tar dessutom boll. Tagningen. Du ser så här det. Cesare. Det är inte. Nu står Cesare igen. Turinius springer i djupled. Johan Oremo. Den här kort till Jonskos Cesare som inte får tag i bollen utan blir Rajalax istället. Jonskos Cesare får snedträff. Det håller på att bli till en passning till Haginge. Så blir ett nytt byte på gång. Det är Olof Guterstam. BP, tidigare skyttekung i Superettan för 2 år sedan. Det är på väg in, men det blir inget byte. Inte än nu i alla fall. Guterstam som väntar på att få göra mål för Hammarby. Chanko. Haginge. Så kommer inte förbi David Johansson. Johansson. Mono Sleiman. John Tower. Där har han bollen. In med den. Monteiro. Får lite undan den men har lite tur. Går till Jaete. Erkan Zengin. Charlie Davis. Och bara står ryggen tillbaks till Zengin. Så kommer Tower fint och bryter. Gåmatch. Relaxo. Chanko skäl bollen. Full av självförtroende efter sin fina frisparksmål. Charlie Davis mot Koivasto. Koivasto ställer sig i vägen. Och Charlie Davis vill verkligen poängtera att det ska vara obstruktions frispark. Men något sådant blir det inte. Liten Paul satt lite ont i honom som Guterstam ska ersätta. Förlåt Peter. Nej, utan det kommer bli lite annat byte än vad man tänkt sig. Men däremot om man tittar på Lulu Chanko så jag tror att det måste vara en spelare man väljer först och ut. Vilket fantastiskt jobb han gör i defensiven framförallt. Han är mer eller mindre överallt. Och täcker upp centralt i backlinjen och täcker upp centralt på mitten.
går även upp och pressar precis i exakt lägen. Och för mig så har han inte bara idag utan säsongsmässigt varit jämnast och bäst i Bayern. Ja, det är tur att han är kvar i alla fall. Ja, det är verkligen en spelare som man kan bygga laget kring. Jag måste säga att jag är väldigt imponerad av hans lägsta nivå som jag tycker är väldigt hög. Djupterstam tar sats, men Padembo Traj får bollen på sig och kan bryta. Han står och tittar på varandra ett tag. Davis och Padembo Traj. Ja, det var en liten udda situation. Han hade nog 5-6 meter fram till Padembo Traj och borde vilja börja utmata och attackera honom. Fått honom att börja droppa lite grann. Istället blev det lite konstigt där. Det var som en duell i gamla bindarresten och stod och tittade på varandra. Stam. Gaete. Sliman. Sengin. Gaete har bollen. Sengin får försöka igen för han får nämligen åter. Fredrik Söderström. Sengin. Sliman. Han har ju fått publiken sjunger samt som Sengin kommer bra. Kan spela snett bakåt. Gör så också, men det är mitt emellan två Hammarbyar och Johannesson spelar undan målen. Både Söderström och Gaete fanns beredda. Fredrik Söderberg ska komma in i spel för Hammarby. Det är Hammarbys sista byte. Killen som kommer från Värnamo, han upptäcktes som 16-åring av Jonas Tern. Också spelat i Öster i Superettan. Där gjorde han ingen större succé. Han förra säsongen skuldligare Division 1 södra med 23 mål, Fredrik Söderberg, och han ersätter Charlie Davis som idag, ikväll, gjort sitt 11:e allsvenska mål för säsongen. Ja, det här är också en av matchens stora profiler, inte bara att han gör mål utan han har faktiskt imponerat enormt, framförallt som bollmottagare där han är väldigt, väldigt stark. Det är ganska svårt som lång mittback och en snabb, liten forward att hålla koll på, även i mottagningsspelet, för att han är liksom i fel höjd för att liksom kunna få press på. Det är svårt att få koll på honom. Till skillnad mot en spelare i samma storlek så är det betydligt svårare men lite mindre spelare. Så han har gjort en väldigt bra match, tycker jag. Så kommer Söderström, Koivas då och Johannesson. Målen till ett inkast. 11 mål har han gjort från Charlie Davis. Ingen stillhet i skjutligan på 15. Anselmo Halmstad 14, Henrik Larsson 13 och sedan kommer Charlie Davis med sina 11 mål. Och det är klart, med kvart kvar och underläget 3-0
Så det kanske inte är så roligt att stå kvar. Vi får väl hoppas att de har gått hem också, så de inte har gått hem och hämtat knogjärn och står utanför, utan att de verkligen har lämnat både arenat och gå hem för dagen. Det var som sagt stökigt på stan igår. Juterstam. Ja, det är fint. Ja, det är läckert Hammarby spel. Så kommer han inte riktigt rätt i bollen, Fredrik Söderström. Men fint fantasifyllt anfall. Nu kämpar mot Sleiman. Hammarby sinkast. Peter Markstedt, hur ljuder din slutsummering utav den här matchen? Ja, som vi är inne på tidigare, man kan inte klaga på att Hammarby vinner. Sätter vi 90 minuter så är de ett bättre lag. Men Djurgården kom ut som ett bättre lag i andra. Jag tycker jag tog tag i taktpinnen första 10-15. Och det som avgör matchen är väl de två målen som kommer väldigt, väldigt tätt på varandra. Och där Dembo Turay tycker jag får ta på sig det första, och det tror jag också att han gör. Lagt för att bli avblåst. Och Hammarby får triumfera för första gången i Allsvenskan. Efter 7 raka matcher utan seger så vinner Hammarby igen. 11 augusti, alltså GIF Sundsvall senaste seger. Nu kommer det äntligen en trepoängare för unga Bayern. 3-0! Sengin, Davis och Chankos fina frisparksmål. Och det som skilde lagen åt på Råsunda i kväll. Erkan Sengin alltså, en av de tre målskyttarna för Hammarby i den här matchen. Pelles kom en stund givetvis får summera det här. Ni har resultaten i övrigt, och det är viktigt att konstatera att Sundsvalls förlust hemma mot Gävle innebär att Sundsvall nu har 5 poäng upp till vad som är Ljungskile på kvalplats för att undvika nedflyttning. I övrigt spelades Helsingborg nog bort från Helsingborg spelades bort från guldstriden, ska jag säga. Och Sigge Jonsson är nu äntligen hos Nora. Och verkar tända, laddade hon bra period första 10-15. Vad hände sen? Ja, första målet var ju lite ologiskt. För att jag tyckte, det var ju vår bästa period i andra halvlek. Vi var inget bra i första halvlek. Det är bara att erkänna. Men vi ändrade lite i andra halvlek och tog över lite. Men sen första målet, det är viktigt. Mardrömsminuter, 2 mål, och sen var det lite jobbigt. Vad saknas idag som du säger det? Nej, vi har inledningsvis, eller i första halv, de är mycket aggressivare, och på någon reason så är vi lite fega och lite rädda. Jag vet inte varför, men vi var ju lite pinsamt till slut. Ni förlorade de båda derbyna mot Hammarby med sammanlagt 5-0. Varför det? Ja, de har varit bättre över de två matcherna helt enkelt. Bättre passningsspel idag från Hammarby sida, och vi spelar mycket 50-50 bollar. Mycket passningsspel funkar inte alls, och vi ändrar lite period, men inte alls bra. Tack så mycket, Sigge. Med höjdpunkterna ifrån årets sista Stockholmsderby. Erkan Sengin med det här skottet. Lite annorlunda tillslag, men bollen är nära att gå in i krysset. Ja, det är ett kort tillslag, men den sitter där han ska, förutom att den går i mål naturligtvis. Oremål och så Dahlberg, och så var det kvitterat i ramträffar efter den första halvleken. En intensiv första halvlek med en hel del målchanser. I den andra halvleken så var Oremål så här nära att göra 1-0 för Djurgården. Och det var Djurgården som var det bättre laget i upptakten på den andra halvleken. Men så kommer det här målet som Lasse och Pelle talade om. Skottet som Pademo Toray sumpar in i den 65:e minuten. Ja, det är ett skott han ska ta. Den går mellan benen, den skruvas lite utåt, men det finns inga ursäkter.
Lovachenko snett inåt bakåt. Charlie Davis får utrymme att vända om på det där sättet och dessutom placera bollen i nät. Hans 11:e allsvenska mål för säsongen och 2-0 i den 67:e minuten. Mindre än 2 minuter mellan målen alltså. Djurgården dock inte uddlösa för det. Trodde fortfarande på poäng. Och här är det Jons Kosiasare som är nära. Dahlberg faller framför mål med Björklund. Och kompani håller undan. Mera Djurgården. Peter Magnusson och så handbollsräddningen från Kristoffer Björklund. Ja, det är ett bra lyft. Nathan Paulsson går bort sig helt för det är hans gubbe i första läget. Men poppen kommer ut i en handbollsräddning. Och så Chanko, allsvenskans frisparksspecialist nummer ett. Här knorrar han in den. Elegant placerar in den. Nästan i krysset i den 77:e minuten. Och Hammarby vinner matchen. Och då ser vi... avslut 10-12 på mål 4-5, så att siffrmässigt är det ju en jämn match om man bortser då från målen. Ja, men spelmässigt över 90 minuter så är det också hyfsat jämnt. Det är definitivt ingen 3-0 match på något sätt, men de har varsin halvlek. Hammarby mycket bra i första, speciellt första 20 och Djurgården första 15-20 i andra, men 3-0 blev det till slut och det går inte att diskutera bort. Match kvar imorgon. Idag spelades, om vi tittar på under hälften av de där matcherna, Sundsvall-Gävle 2-3. Nick Bapupa avgjorde i 73:e minuten. Det var Gävle som ledde 2-0 i paus. Sundsvall hämtade i fatt, men Bapupa blev matchvinnare. Örebro-Helsingborg slutade 3-1. Sen Helsingborg, Roman Kinas, tagit ledningen tidigt i matchen. Men Örebro alltså vänt. Andra halvlekens målskyttar Kim Olsen och Ronny Porrokara. Hammarby-Djurgården 3-0. Imorgon alltså Älvsborg-Trelleborg. Den är, titta på tabellen, otroligt viktig för guldstriden. Kalmar har 54 poäng, Elfsborg 51 poäng och 3 mål sämre målskillnad. Trelleborg, de lever ju ett gott liv där runt sin 10:e plats. De kommer att klara sig bra, de har ju häng på att komma högre upp också. Men för guldstriden är den där sjukt viktig, den här matchen.